Jag ska alltså tala om Nordens vilda natur. Och jag har en väldigt enkel tes. Och det är den att i det gamla nordiska bondesamhället så var den vilda naturen entydigt ond och livsfarlig. Det fanns ingenting gott med den. Vi, moderna stadsbor, vi ser ju något gott i den vilda naturen. Vi vill bevara den och har alla möjliga romantiska föreställningar om den. Men så var det ingalunda i äldre tid. Det här är en sån här romantisk 1800-talsbild av Ängskeälvor målade av den romantiske målaren Nils Blomér. Se så söta och älskliga dessa unga damer ser ut. Men så var det ju ingalunda man såg på älvorna under äldre tid. Och älvorna var i allmänhet onda. De var farliga väsen som lurade folk på avvägar. Som till exempel i den kända medeltidsballaden om Olof och älvorna. Som lockar honom i fördärvet. Vi kan ta ett annat någorlunda modernt exempel, nämligen John Bauers troll som ses här tillsammans med något älskligt väsen vandrar runt i en skog. De ser ju närmast idylliska och lite lustiga och gulliga ut, de här trollen. Så var det inte man såg på trollen i äldre tid. Troll var entydigt onda och farliga och hemska. Det var ingenting med trollmor som lägger dem i små barnen och binder fast dem i svansen, inte, utan det var riktigt onda jävlar. Här har vi en bild som mera entydigt visar på trollets ondska. Där har vi ett troll som sticker fram sina onda klor under en sten. Det svarar nog bättre mot det gamla bondesamhällets föreställningar. Och den jagar en tomte. En tomte var ju däremot någonting som var positivt. Därför att tomten var ju förenad med tomten, det vill säga bondens gård och välstånd. Tomten vakade ju, som också framgår av Viktor Rydbergs kända dikt, över ägorna och var därmed någonting som var gott. Visserligen kunde man ju ibland reta upp tomten, men i det stora hela så var han så att säga på bondesamhällets sida mot den onda naturen som hela tiden var ett hot mot odling och välstånd. Här har vi den danske målaren Abildgaards kända porträtt av Ymer och Öjdhumla som ju visar en väsentlig del av den gamla fornordiska mytologins föreställning om skapelsen. Här ser vi jätten Ymer, av vilken världen skapas, som diar sin älskade ko Öjdhumla som slickar på en sten, och när kon slickar på stenen så träder gudarna upp därifrån. Det är ett typiskt uttryck för bondesamhällets värderingar. Det är odlaren, boskapsskötaren som skapar världen och som skapar det goda, medan däremot andra väsen som representerar kaos och den vilda naturen, de är entydigt onda. Här har vi däremot ett av de tidigaste exemplen på en omsvängning i synen på den vilda naturen. Och den kommer typiskt nog från stadsbor, det vill säga inte från människor som lever i bondesamhället. Caspar David Friedrich, den berömde tyske målaren som bodde i Greifswald i början av 1800-talet, han har här en bild av en intellektuell stadsbo som ser det sublima, det vilda, det underbart sköna, vilda, arktiska landskapet. En bonde i fornordisk tid skulle aldrig ha sett på detta samhälle på det viset. Men just tanken på det sublima,
det var någonting nytt som kom in under 1700-talet. Det sublima var någonting som i viss mån stod i motsättning till det sköna. Det sköna enligt gammal fransk klassisk estetik var ju det harmoniskt prydliga, det tuktade, det avvägda och harmoniska. Men det sublima, det var det vilda, men det också hemska, men sköna och fascinerande just i sin hemskhet och sin förfärlighet. Det var någonting som man fasade inför men samtidigt var imponerad av. Men detta är någonting nytt. Det sublima kom att bli så att säga inkörsporten till en helt ny syn på den vilda naturen. Här har vi Ernst Josephsons berömda näck som finns på Nationalmuseum och som är en på en gång vild, sexuellt fascinerande och romantisk varelse. Som visserligen kanske kan locka i fördärvet, men som samtidigt representerar någonting som är tjusande och lockande. Så kunde man inte se på näcken i äldre tid. Näcken var ju ett farligt väsen som lurade på människorna i vattendrag och bäckar och sjöar och som drog ner folk i, som var, gjorde så att folk drunknade. Här har vi en ännu mer romantisk version. Där är Josefsson, han kallas här Strömkaren. Det är den version av målningen som finns på Valdemarsudde. Där är han ännu mer tjusig och där har nästan det demoniska försvunnit i skönhet och sexuell attraktionskraft. Han är förbunden med en vild natur, men den vilda naturen verkar här ganska tam. Här har vi en annan romantisk bild från 1800-talet som föreställer Näcken och Ägers döttrar. Det är ju egentligen en märklig kombination, därför att Näcken hör till den sentida folktron medan Äger hör till den fornnordiska mytologin. Men här spelar alltså Näcken på sin harpa och Ägers döttrar, man ser dem skymta här som några mystiska kvinnovarelser som vältrar sig här tillsammans med vågorna. Men under fornnordisk tid så uppfattade man ju Ägers döttrar och Äger själv, havsguden, som en farlig och hemsk varelse. Och likaså hans hustru Ran. Man behöver bara gå till Egil Skallagrimssons berömda skaldedikt Sonatorik, Sonförlusten från 900-talet. Ett av de mycket få autentiska uttryck för synen på dessa representanter för den vilda havsnaturen i under fornnordisk tid. Enligt Egil Skallagrimssons saga så var det ju så att Egil gammal Skallagrimsson hade förlorat sin son Bödvar genom drunkning, och också tidigare hade han mist en son genom just drunkning på havet. Och detta fyller Egil Skallagrimsson med bitterhet, sorg och vrede. Han blev mycket deprimerad och sedan ser han uttryck för denna depression i denna dikt om sonförlusten. Mycket har Ran från mig rövat, utplundrade jag på dem jag älskat. Havet slet av min släkts band, tog mitt starka död stöd ifrån mig. Vet att med ölbryggan vore det ute om jag med svärd min hämnd sökte. Ölbryggan är ju en så kallad känning, det vill säga en omskrivning för Ägir, havsguden, som ju när havet var upprört gjorde så att det bildades skum på
på havsytan och därför kunde uppfattas som en ölbryggare. Och Egil slutar sin dikt med att tala om mitt slut är nära. Ute på näset väntar ulvens bleka syster. Ulven, det är förstås Fenrisulven, och hans bleka syster, det är Hel, dödsgudinnan. Men Egil ser dem som fiender. Det är någonting som han måste bekämpa. Och på samma sätt så såg det gamla bondesamhället den vilda naturen som visserligen full av själar, men onda själar som man hade att bekämpa för att kunna hävda de värden som stod den nära, det vill säga de gamla bondesamhällets värden. Och därmed så har jag sagt vad jag skulle säga. Ja, men tusen tack. Då får du sätta det här en liten stund. Då är det Tora Wall. Välkommen Tora. Tackar. Ja. Nu ska vi få lite mer. Ja. Ja. Förtrollning är ett spännande ord. Och det är ännu mer spännande som teoretisk begrepp. Spännande och svårt. För många nutidsmänniskor så finns det nog en väldigt positiv laddning i det förtrollade. Det är något som är laddat med kraft, ett avbrott från vardagen, ett löfte om att det omöjliga ändå kan vara möjligt. Förtrollningen ger hopp om att man kan förändra världen även när den är som mörkast. I det förflutna däremot, som Lars så fint just har visat oss, så är det förtrollade någonting som är oberäkneligt, onaturligt och farligt. Och det här ser vi också i flera av artiklarna i antologin, hur den här naturens makter, det är någonting som man ska vara försiktig med, som man inte ska ge sig i lag med i onödan. Det man träffar ute i skogen till exempel, i vildmarken, det är rovdjur, rövare och övernaturliga väsen som är beredda att skada och döda. Det är farliga platser att vistas på. De två förstnämnda, rovdjuren och rövarna, de är kanske bara ett hot mot ens fysiska kropp. Men väsendena däremot, de är dessutom ett hot mot den odödliga själen. Man mister den och också möjligheten att efter döden bli salig och få en plats vid Guds sida. Och för den kristna under den här tiden så var det ju det som man, som man ville, som man behövde. Så det var naturligtvis någonting som man var väldigt rädd för. För väsendena, de hörde ju samman med djävulen. De fick sin magiska kraft från djävulen. Och visst var det så att världen i den folkliga föreställningsvärlden var fylld med väsen som delade den med människorna. Eller kanske ska man snarare säga att deras värld överlappade med våran värld. Ibland så kunde man möta dem. Ibland existerade man på samma plats. Men ibland så tycktes de som att de har en egen dimension. Man går in i berget och där uppe, där inne öppnar sig en ny värld, en större värld. Det finns en magisk dimension som överlappar med den vardagliga världen. För det mesta var de här väsendena osynliga. Men de var ständigt närvarande. Någonting som man måste förhålla sig till i vardagen. Däremot så ska man inte göra misstaget och tro att alla människor trodde benhårt på alla de här väsendena som vi hittar i folkminnesamlingarnas uppteckningar och vi ska läsa om i böcker. För det vore ju en ganska galen värld att vistas i. Utan det var kanske något väsen som var speciellt viktigt för en själv i det liv man hade, den miljö man vistades i, som var det man kanske tog mest hänsyn till. Den som var mycket i skogen bekymrade sig om skogsrået. Den som var på havet vände sig till havsfrun och så vidare. För det är ju också tydligt när man tittar på folktron att det är så mångfacetterat. Den är med så många olika föreställningar som inte sällan motsätter varandra. Och många av de här berättelserna, för nu har jag ju pratat jättemycket. Allihop har vi pratat om hur farligt det är med väsen. Men det är också så att man kunde ha nytta av de här väsendena. I en del berättelser så pratar man inte alls så mycket om det här farliga. Utan man menar istället att det kunde vara ganska bra. Man hade en tomte på gården eller vette på gården. Så kunde de ju hjälpa till och de drog lycka till en.
Många sägner kan berätta att om man hade en trollgumma som granne så kunde man lämna sin ull till henne. Och då lämnade hon tillbaka ullen spunnet till garn som var så fint som silke. Och man kunde också bli varnad av väsen om det liksom hände någonting, om det var fara och färde. Men det fanns alltid en udd. Det finns alltid en udd. De kunde vara snälla, de kunde hjälpa till. Men så hände någonting och så vände det och så märker man liksom att de är magiska. Och ett hot mot mänskligheten. Jag blev jätteglad när jag fick frågan om att skriva den här artikeln såklart. För det är ett underbart ämne att skriva om naturens väsen. Men samtidigt så himla svårt. Till exempel, vad är ett naturväsen och vad är inte ett naturväsen? Det där kan man ju diskutera väldigt länge. För många av de här väsena rör sig mellan olika miljöer. Tomten till exempel, han fick stå tillbaka. Han fick inte vara med så mycket. För han är knuten till gården, till hemmet. Men tomten kan ju samtidigt finnas i skogen. Det finns uppteckningar som berättar att man fick en tomte på gården därför att tomten följde med timret från skogen när man skulle bygga. Så man hade tomten redan från början. Eller att man skulle be tomten om lov innan man byggde på en plats. Så att man liksom fick en tomte som ville att man skulle bygga ett hus där. Så tomten går ju emellan, det är inte säkert. Gasten, fruktansvärt farligt dödsväsen, kunde man ofta träffa på i skogen, men inte ser vi honom som ett naturväsen. Det slutade såklart med att jag helt enkelt valde de väsen som väldigt tydliga i knuten till olika delar av landskapet. Jättar och troll, älvor, skogsrået, sjörået och havsfrun och även de underjordiska väsendena. Kommer jag inte kunna hinna berätta om alla de här tyvärr, men jag har valt ut några stycken som jag ska fokusera lite närmare på. Och de här råna, de som vi kallar för rådande väsen, de är ju på ett väldigt, väldigt tydligt sätt knutna till landskapet. Så jag tänkte fokusera ganska mycket på dem. Och då tänker jag att skogsrået, hon är ju någon som de flesta hört talas om, eller hur? Ja. Ja, och visst måste man gilla skogsrået. Jajamän! Skogsrået, hon råder över skogen, och tittar man på hur upptäckningsmaterialet ser ut i folkminnesamlingarna så finns det väldigt mycket upptäckningar om just skogsrået. Och det är ju inte så förvånansvärt, för det var ju många som vistades i skogen, som hade arbete som knöt dem till skogen. Och väldigt ofta är det männen som berättar om skogsrået, för det var ju de som företrädesvis var ute i skogen. Och skogsrået, hon kan ju beskrivas på olika sätt. Men ofta så beskriver man henne som en väldigt vacker kvinna om man ser henne framifrån. Bakifrån så ser man att hon har svans eller ihålig mörken rygg eller kanske bark där bak. Och det här är också någonting som man kan se som symbolik för att hon kanske ser ut som en människa, men hon hör egentligen till det andra. Hon står närmare naturen, närmare träden och djuren än hon står människorna. Och sen så är det ju det här att de kan förvända synen på människor. För det var ju det som var faran med väsen. De hade magiska förmågor och de kunde lura människorna att se världen på ett sätt som det inte var. Och bedra dem, liksom locka dem i fördärvet. Skogsrået, hon härskade över skogens bytesdjur. Det är en väldigt central motiv i föreställningen om skogsrået, att hon kunde fösa djuren mot de jägare som hon tyckte om, medan hon blåste i bössan för de som hon inte tyckte om, och så kunde man aldrig mer träffa någonting. Man kunde inte sikta rätt. Och det här är lite intressant, för om man tänker på sjörået och havsrået, så är väldigt många av de föreställningarna handlar om hur de rår över fisken och hur de rår över väder och vind. För när vi tänker på den besjälade naturen, då kanske vi i första hand tänker på att det är de här skyddande väsena som tar hand om, som liksom är en varm närvaro, som skyddar en plats. Men de här råna, de skyddar ju faktiskt de ekonomiska tillgångarna. Och där tänker jag, där kan man ju också se en spegling av den tidens villkor. Därför för oss, vi har mat på bordet varje dag, de flesta av oss. Vi har värme, vi har skydd. Men det var inte självklarheter för människor förr. Och då blir det också andra berättelser som man väver fram. Och det här skiftar ju över tid. Jag tänker att, för det finns ju, de här föreställningarna finns ju kvar även om de har ändrat form. Jag hade en föreläsning på Gamla Uppsala museum för inte så länge sedan. Och då var det en man i publiken som berättade att
han, när vi hade pratat om skogsrådet, så berättade han att han jobbade i skogen, han ägde skog och jobbade mycket ute i skogen, och då hade han alltid upplevelsen av att han hade någon bakom sig, och det var en kvinna, och i hans föreställningsvärld så var det skogsrådet som han hade där bakom sig, och hon vakade över honom. Han kände sig, han ville inte alls kännas vid de här med de erotiska motiven som jag strax ska komma till hos skogsrådet. Nej, det var inget sånt, utan hon var en skyddande kraft. För hotet i bondesamhällets folklor, den här yngre folktron, det var ju just att skogsrådet ville locka män till sig. Hon ville förföra dem. Och hade man väl haft sexuellt umgänge med skogsrådet, så var man i hennes makt. Och var det väldigt, väldigt svårt att bli kvitt henne. Och det här är ju någonting som återkommer med många av de här kvinnliga väsendena. Att de vill locka männen. För kvinnorna däremot så var det näcken och trollen kanske som var de stora hoten. Och där, det är ju också väldigt näcken som vi precis har hört. Han var ju härskade över vattnet. Och han drog människor ner under ytan. Han var faktiskt en väldigt farlig, väldigt otäckt väsen. De andra väsena kan man ändå se att man kan ha lite nytta av. De kan hjälpas, de kan varna. Men näcken var riktigt, riktigt elak. Hans drivkraft verkar ha varit att dränka människor. Och kvinnor, i södra Sverige så finns det många motiv där han förför kvinnor och lockar dem med sig ner under ytan. Där de antingen får leva med honom i hans undervattensrike för evigt. Eller så drunknar de naturligtvis. Och trollen, jag vet inte om ni har hunnit läsa alla, men läs annars Camilla Aspens Ingemark-artikeln när den kommer hem i den här folktroboken, för att den är väldigt fin, väldigt härlig. Hon beskriver väldigt bra just hur den här bergtagningen symboliserar hur väsarna befann sig i en annan dimension, i en annan värld, och så drogs människorna in i den och blev fast fångade i den av trollen. Och man kan ju också se att för en kvinna som råkade ut för ett övernaturligt väsen så var konsekvenserna väldigt mycket hårdare än för män som råkade ut för övernaturliga väsen. Männen, de lyckas väldigt ofta bli kvitt från de här väsena. De skjuter dem eller slår dem ihjäl. Det är väldigt våldsamma historier. Medan kvinnorna blir ofta fast där inne, eller också återvänder de hem bara för att upptäcka att deras man har gift om sig med någon annan, och så får de gå tillbaka in i berget. Eller så blir man galen, eller helt enkelt tynar bort och dör när man varit i lag med det övernaturliga. För att återgå till de här råna för en litet ögonblick, så tänkte jag också nämna bergsfrun eller gruvrået. Hon är väldigt intressant. Hon är liksom hon motsvarar det som skogsrået är i skogen, sjörået, havsfrun är på vattnet. Men i gruvan så härskar bergsfrun. Hon liksom har makten över de här ädelmetallerna som finns där inne i gruvan. Men kan också varna den som jobbar i gruvan. Om det är fara på färde, om det är ras på gång eller om syret håller på att ta slut, så kan man höra gruvfrun ropa, eller man hör att hon bankar i väggen, och då vet man att alla måste upp. Och tittar man på de här uppteckningarna, det finns de här erotiska motiven som även finns med sjörået. Det finns även i förhållande till gruvrået, men det är liksom det är inte särskilt framträdande på samma sätt som det är med skogsrået. Och jag tänker att här kan man kanske se en spegling av den fruktansvärda arbetsmiljön som ändå en gruva var på den tiden. Det var ju jättefarligt att jobba i gruvan, om man var där nere i mörkret och berget liksom trycker över en. Och då är det kanske naturligt att den folkliga föreställningsvärlden istället varnar, att det är ett varnande väsen man har där nere, men också ett väsen som kan hämnas om man försöker ta det som inte ens eget, eller om man inte gör som hon säger, då får hon hela gruvan och störta in över den. Ja, tur att det kommer bilder. Jag valde väldigt aktivt att inte prata direkt om mina bilder, utan låta dem liksom gå här som en loop. Därför att jag tänkte avsluta med några ord om hur det här om förr och om nu. För jag hör till dem som menar att världen aldrig har varit avförtrollad. Och därför tänker jag att man inte behöver prata om en återförtrollning. Utan jag tror att vi helt enkelt bara inte har... Vi har inte kunnat se förtrollningen kanske. Man förknippade förtrollningen enbart med det här religiösa, liksom teologiskt religiösa, och inte med andra saker. Och därför missade man mycket av det som ändå har förtrollat världen genom tiderna. Och kan man ju se att
vid förra sekelskiftet och tidigare så började man ju, konstnärerna tog upp de här folkliga föreställningsvärdena och gav dem liv, gestaltning i sina målningar. Och de här målningarna har ju i sin tur påverkat oss och vår bild av det förflutna, men också vår upplevelse av det besjälade landskapet. När vi tänker på, ska vi se vad det kommer, det blir spännande. När vi tänker, nej hur? Jag tänker det skulle komma ett power troll. Men när vi tänker på det besjälade landskapet, då kanske vi tänker mer på Bauers troll eller dansande älvor i dimman än vi tänker på de här väsenarna som var i lag med djävulen och gjorde vildmarken farlig. Men jag tänker också, för jag vill också nyansera det här, nyansera mig själv framförallt. För visst är det så att man i de här berättelserna kan se att det är utanför hemmet, vildmarken är farlig, hotande. Men det är också så att man måste ju tänka sig att skogen som var nära, den måste ju ändå varit ganska hemtam. Där var man ju ganska ofta. Inte tror jag att man gick ständigt på vakt, helt på pass för skogsfrun eller trollen när man var i skogen. Utan det var när det hände, åtminstone den hemvana skogen, som man liksom kunde något sån här. Utan det var när någonting ovanligt hände, när någonting kändes farligt, någonting konstigt, då aktualiserades de här föreställningarna och skogen blev laddad på ett annat sätt. Det blev plötsligt en magisk plats där man var tvungen att vara försiktig. Man kunde ju också avvärja det här hotet innan man gick in genom att offra till skogsfrun innan man gick in i skogen, så att man liksom bevekade henne på förhand på samma sätt som man kunde slänga en brödbit eller något mynt i vattnet innan man skulle i eller hämta vatten eller tvätta för att hålla näcken borta. Det var, man kunde förhandla med de här väsena. Det jag ville avsluta med är att det helt enkelt, det, man kan se det här som en process där det förtrollade aldrig har försvunnit. Men vår syn på väsenerna har förändrats. Och det är andra berättelser. Berättelser som kommer i filmer, i serier, på nätet som vi hörde förut. Där finns den förtrollade världen idag. Och jag tror inte att den världen är mindre förtrollad än vad världen var förr. Men jag tror att förtrollningen är annorlunda. Tack! Lyckades jag hålla tiden nu då? Du körde över lite grann. Kom med kusorna, där. Nu är det djuren. Nu är det djuren. Ja. Varsågod. Tack. Scenen är din. Ja, men vad kul att vara här. Och jag heter då Tommy Kusela och jag är forskningsarkivarie vid Dialekt- och folkminnesarkivet i Uppsala, alltså Institutet för språk och folkminnen. Men har en bakgrund som religionshistoriker. Och när jag fick frågan om att skriva om djur, så folk tror djur, så kändes det lite utmanande men samtidigt väldigt roligt. Jag började fundera på vad ska man ta upp då i en kort artikel och insåg att jag hade skrivit själv ungefär 7 artiklar om djur tidigare och folk tror från olika perspektiv. Jag satt och funderade på hur ska man någonstans starta det här. Och då slog det mig helt plötsligt, efter en blixt från klar himmel, att i augusti 2017 hände någonting på internet. Nu är vi tillbaka till Jack som har förut om internet som en förtrollad plats. Och då spreds det ett klipp från Värmland på en vit älg som badade, så att säga. Inget särskilt så egentligen, förutom att det var väldigt fint filmat. Men den här blev viral på internet och spreds runt på olika forum och diskuterades runt om i världen. Och någonting som ganska snabbt, i alla fall vad jag såg, kom upp i diskussionerna var att det här var ju ingen vanlig älg. Det här var en John Bauer-älg. Det här var en magisk älg. Jag hade totalt ingen kunskap om att det faktiskt finns vita älgar här i Sverige, att det inte är någon fake-klipp eller något sånt. Så att här har vi ett foto, och då man tittar på de här vita älgarna så har de, det första sköts ju 1914. Och det här beståndet har ju funnits sedan dess i alla fall. Och idag så finns det någonstans mellan 50-100 stycken. De är inte albinoälgar som en del tänker sig, men de lider av någon form av sjukdom skulle jag säga då, som inte är medicinkunnig alls. Men de kan producera melanin, men de kan inte behålla det så att de blir vita, de får ingen pigment så att säga. Och de här då, ja, finns ju kvar. Och jag kanske ska säga att den där klippet kom från Eda då i Värmland. För det är där största beståndet finns av de här älgarna i Värmland. Men det tyckte jag var ett fantastiskt exempel på att titta på hur världen kan tänkas vara förtrollad. Och om man tittar på vad är det som då gjorde att den här älgen, förutom att det är en spännande, vacker älg som gör den så magisk.
Ja, det var ju naturligtvis färgen. Den är kritvit. Och om man då tittar i den folkliga föreställningsvärlden, om jag går tillbaka till arkivmaterial där jag jobbar exempelvis, så hittar vi ganska snabbt att djur som har en färg brukar oftast, inte alltid, men om de har en avvikande färg så har de knippats med det övernaturliga. Vi har ju en del exempel på det, en artikel som jag skrev nyligen som har kommit ut som handlar om vitormar. Det är en form av orm som är helt vit som man kan äta av för att få del av liksom klokhet och sånt där. Alltså det här är ett motiv som egentligen går tillbaka till fornnordisk tid med hur Sigurd steker Fafnirs hjärta och får del av kunskaper. Men det här är samma motiv som vi hittar senare, men då är det vita ormar istället. Och det fanns gott om de här berättelserna i Danmark, Norge och Sverige och även Finland och Estland och lite andra platser. Men här är alltså färgen som utmärker den här ormen. Och om vi tittar vidare på andra djur så finns det sådana som exempelvis i norrländsk folktradition så hittar vi ju vittra som då är ett sånt här utmärkande traditionsdominant kan man väl säga, ett väsen som är väldigt dominerande i Norrland. Och där berättas det en hel del gånger om deras boskap. De kör ju också buförning. Och då kan deras kor vara kritvita eller helröda. Och ibland har de gyllene horn eller någonting. Oftast är de mindre än vanliga kor, men de ger mycket mer mjölk. Så då med människa kunde kasta stål eller någonting över en sån där så kunde man så att säga stjäla den. Och då fick man fördelar. Men det är färgen som gör det den här gången. Och det finns ju andra exempel som jag ska kanske ta upp för många. För jag skriver lite grann i min artikel i boken. Men den svenska folkloristen Carl Wilhelm von Sydow. Han skrev om det här en gång för nästan 100 år sedan nu. Och om ni känner igen von Sydow så är det ju klart en känd familj. Och Carl Wilhelm von Sydow var då far till Max von Sydow, skådespelaren. Men han var också den som första så att säga, folkminnesforskaren som hade stol i ämnet, han blev docent. Han var den som, om man lite elak kan säga, som byggde och rev ämnet på samma gång i Sverige. Han var väldigt polemisk. Men han skrev en artikel som handlar om det ovanligas betydelse. Och det är det som vi ser i de här fallen. Och man kan gå vidare och titta på mycket annat som handlar just om djur och folk tror att det är sånt som avviker från det normala, från normen, det man förväntar sig, det man är van vid. Och då tycker jag det är fint här igen att koppla tillbaka till de två tidigare talarna här som pratar just om naturen som en ganska farlig plats. För att i bondesamhället, för det är det vi har mest material ifrån, så finns det ingen som berättar om man ska ut och plocka svamp och ha det trevligt och gå omkring på en hike i skogen. Utan det är tvärtom. Man undviker alltså skog som är långt bort från en själv, som Tora sa också. Den skogen som är nära är en slags kulturskog som man känner igen. Men kommer man längre in i djupa skogarna så var det ju verkligen livsfarligt. Det är ju personer som har gått vilse och går bort sig och liksom dör helt enkelt. Det är samma sak i bergen. Och desto längre bort det kommer, jag till den på haven. Samma sak, det blir farligare och farligare så längre bort det kommer. Och med det här så kommer det också andra typer av intryck och sånt som kan göra att människan tycker sig se saker och ting. Det finns djur som kan dyka upp här. Eller man tycker sig se eller höra djur. Och de här djuren då är ju inga normala djur som vi skulle kalla djur idag. Utan det är ju övernaturliga djur. Så egentligen är de djuren jag pratar om nu också väsen. Det är ju övernaturliga djur. Och det finns en hel radda med dem som finns runt om människan. Vi kan titta på, bara vid gården kan man ha otur och stöta på övernaturliga djur. Det finns ganska känt motiv, väsen då, som kallas för bjäran. Eller bära eller puke beroende på vart man är i landet. Smörkatt, smörhar och lite annat. Det är ett sånt kallat tjuvmjölkande väsen. När jag åkte hit idag så passerade jag Härkeberga kyrka. Om ni har varit där inne någon gång så är det ju fantastiska målningar av Olaus Magnus. Nej, Olaus. Ja, och då hade det varit speciellt om han hade målat en kyrka, kan jag säga. Men det är i alla fall fantastiska målningar. Och om man tittar in direkt till vänster, när man kommer in där i vapenhuset, så ser ni ju en bild på en kvinna som tjänar smör. Och bakom henne står jävlar. Och vid hennes fötter så finns det en hare som spyr ut mjölk i en bytta. Det här är alltså ett tjuvmjölkande väsen. Och som de här målningarna finns från, alltså inte bara där, utan Pictor har ju gjort andra såna här på andra håll, men det finns också från Finland och andra håll i Sverige och från andra ställen också. Såna här medeltida kyrkor som visar just ett tjuvmjölkande väsen som ofta då får formen av en hare.
men inte alltid. Eller ett annat märkligt djur. Ibland ser de beskrivna som något slags diffusa, kan vara hundliknande, kattliknande eller någonting annat. Men det är alltså ett övernaturligt väsen som har funnits med människan, så åtminstone sedan medeltiden framåt, till det materialet vi har samlat in på, som speglar 1800-talet. Så det är ett hyfsat vanligt djur, och den kunde man ju faktiskt se, man trodde sig se, eller kunde man se tecken på den. Man kunde se såna här puksmör eller bjärsby eller någonting som kunde växa vid laggårdarna. Och det tänkte man sig att när den här, det var en häxa som skapade den här, så säger man. Det finns ju många formler bevarade, inte minst under trolldomsprocesserna på 1600-talet, där en då påstådd häxa då ska beskriva hur han skapat en sån här tjurmjölkande väsen med hjälp av djävulens makt och fått liv i den där, och sen så ska den ju tjurmjölka grannens kor, och ibland blir den ju överfull, så spyr den ut en del på vägen när den springer tillbaka till sin ägare. Och det är där man kan se som det här smöret då på, det är ju en svamp, men det visste man inte. Det är ett exempel på något man kan se nära. Någonting annat man kan se nära i bebyggelsen, det är ju människor som mot eller för sin vilja, med sin vilja, blir till olika djur. Och här har vi ju då föreställningen om varulvar. Varulven är ju också någonting som går tillbaka till fornnordisk tid. Själva ordet betyder ju manvarg egentligen. Och där finns det ju gott med beskrivningar om, och det är ju, beroende på vart i landet man är, så skiljer det sig åt vilket djur man brukar förvandlas till. Och man är bortsett från att det verkligen betyder manvarg, om man använder det lite bredare och tänker sig att det kan betyda att människa förvandlas till ett rovdjur. Då ser vi då i norra Sverige att det är vanligast med att det blir en förvandling till en björn, i mellersta Sverige att det blir en varg, och i södra Sverige att det blir till en hund. Det här skrev en forskare, en folklorist som heter Ella Odstedt, en fantastisk stor studie över 1943 som heter Varulven i svensk folktradition, där hon verkligen tittar på de här föreställningarna. Och någonting som är intressant, det är att i många av de här platserna så fanns det inte så mycket varg, när man faktiskt var rädd för de här vargarna. Och varför då, tänker man sig? Det finns, rädslan för vargarna har levt kvar ganska länge, och även övernaturliga vargar. Och det fanns ju länge varit ett utrotningskrig mot rovdjur som fick liksom kungligt stöd. Det där är väldigt intressant. Det finns en idéhistoriker som heter Karin Dirke som har skrivit mycket om det där också, som har tittat på just rädslan för rovdjur, och framförallt vargar, då, hur den lever kvar länge. Och det har vi ju i sagor som Rödluvan och sånt där också. Så det är ytterligare ett exempel på ett djur som finns ganska nära människan. Men sen finns det ju en hel del djur som jägaren kunde stöta på, som förutom skogsrået, som ibland kunde beskrivas i också rättegångsprotokoll från 1600-talet. Då kunde man titta på från olika håll. Antingen om man hade folkliga föreställningar, då fanns det ett övernaturligt väsen. Är man då kanske från kyrkans perspektiv, ja, men då är det ju såklart djävulen som har tagit den här formen. Men då är den här naturvetenskapen då tänkte sig att, men det här är någonting annat, det finns kanske en ny art. Så man börjar titta på vad ska hända om en människa parar sig med ett djur och blir någon slags monstrum av det här. Så att då tänkte man sig i vissa fall att skogsrået var en del av detta. Och dragen av djur finns ju absolut i beskrivningar av hur skogsrået ser ut. Inte minst hennes svans, som kunde vara en rävsvans eller en kosvans eller någonting annat. Så det där är några exempel på djur så att säga som finns nära människan. Men så finns det ju också föreställningar om, som jag sa, om björnar. Och då finns det ju de som förvandlas till en björn. Och de här brukar istället vara då av egen vilja i Norrland, tar man. Och då kan man tillverka ett slags varusbälte, och det kan beskrivas olika. Men ibland skulle man ta hud av en död människa och göra ett bälte av detta som man kunde alltså krypa igenom eller sätta på sig. Och då kunde man av egen rovdrift förvandlas till en stor björn. Och det här kunde ju alltså människor stötta på, så man var inte alltid säker på vilket djur man mötte. Och i södra Sverige så var det istället sagt att finns det ju en sägentyp som man brukar säga. Där det sägs att en varulv är alltså resultatet av att en kvinna som ska föda och vill undvika födsel och smärtor. Hon tittar på djurvärlden och ser då att hästen eller märren ser ut att ha lätt att föda. Då kan hon antingen välja bland olika saker då, som är vanligt i folktraditionen. Men en metod är att föda på platsen där märren har vältrat sig. Eller så ska hon ta hinnan från fölet när det föds och spänna upp. Och så skulle hon krypa genom den naken gärna. Oftast baklänges, ibland ett visst antal gånger. Och gör hon detta så ska hon få lika lätt som märren att föda. Och då kommer hon ju sen straffas, för det här är ju trolldom. Och det bryter ju mot kristna budet att kvinnan ska lida
när hon föder. Och då får hon alltså en varulv om det blir en son. Och blir det en dotter så blir det istället en mara. Som också kunde ta formen av ett djur i vissa fall. De hemsökte personer. Så det finns gott om dem. Om man tittar på, vi hörde lite grann innan. Det är så svårt att ta så stort ämne på så kort tid. Men även haven och vattendragen är ju laddade. Vi fick höra om den hemska näcken här. Det finns ju också en version av näcken. Inte minst också i södra Sverige. När den har formen av en häst istället. Och kallat för bäckahästen. Och den där brukar istället då locka, göra sig så att säga, stå och locka barnen och sätta sig på den. Och desto fler som sätter sig på dess rygg, desto längre blir den. Och när den är liksom, alla barn sitter på dess rygg, kutan ut i vattnet och dränker hela bunten. Så det var också ett sätt att få, såklart, människor att undvika farliga vattendrag. Så, men andra platser i vattendrag kan också locka till berättelser om man tycker sig se saker. Och då tänker jag inte minst på Vänern där det finns ett väsen som kallas för Koffa. Eller ännu mer känt i Storsjön i Jämtland. Där det också finns då ett så kallat Storsjö och djur. Och det här är ju känt sedan 1600-talet när det första gången beskrivs Storsjödjuret. Och det knyts ganska intressant nog till den nordligaste runstenen vi har. Frösestenen som står vid Östersund. Och där har man ju då, innan man tolkade de runorna, som ju egentligen inte är något speciella, som säger bara en ganska vanlig formel. Men där har vi ju faktiskt motivet av en drakslinga. Och här omkring är det inte så speciellt med en drakslinga på en runsten, men det här kan ju också tilltala folkfantasin. Så det blir det, vi har ju berättelser om en orm i vattnet, vi har en sten här. Och det finns också en sägen och så berättar de trollkvinnor liksom kokar ihop någonting. Och det, ormen kommer ur den där och sen lägger den sig i vattnet och växer till sig och så finns den där ute. Och då sägs det att det här var en trollkarl som också är känd sedan norröna källor, fornordiska källor som heter Ketil Runske som ska kommit dit och bundit ormen en gång i tiden. Men då sades det att om den här stenen någonsin förstörs, går sönder, så kommer ormen släppas fri. Och den har ju gjort det. Den är ju reparerad. Så ormen är lös i Storsjön. Och det här är ju också ett exempel som är väldigt spännande. Jag har själv varit och föreläst och sånt där jämtligt och pratat med människor. Det är fortfarande ganska många som menar sig ha sett eller haft erfarenheter av Storsjö och djuret. Också många som menar att man inte får säga Storsjö och djuret utan man ska säga Storsjödjuret. För att det är inget odjur. Det är ett naturligt djur. Och ett tag länge var den där också till och med fridlyst. Fram till 1980-talet som det där hävdes för att det var en, det föddes fram liksom att om dess ägg, om det liksom någon som menas hade dess ägg, om de verkligen var, om de fick ta dem eller inte, så det blev liksom ett fall som man var tvungen att pröva, de var tvungen att häva det där med att den var fridlyst. Men Storsjödjuret har ju länge fascinerat människan. Det har ju till och med varit på, från kungligt initiativ att man försökte fånga den. Och det finns ju kvar, om ni åker till Jämtli och tittar på museet, så sitter det en stor sån här som en jättebjörnsax som man också har haft och försökt att fånga Storsjödjuret med. Nu har man inte haft någon lycka i den saken. Men fortfarande idag så kommer det ju rapporter om människor som tycker sig ha sett eller erfart Storsjödjuret. Liknande såna här sjödjur finns ju lite överallt. Jag vet ju när jag själv fyllde jämt sist så var jag i Skottland i Loch Ness. Och hade ju alltid haft som en dröm att vara ute på vattnet på, och spana ner och se om jag ser någon Nessie. Men det gjorde jag tyvärr inte. Men där har de ju också mycket bättre. Så det finns också bättre om hur det finns gångar under som liksom knyter samman Storsjön och Loch Ness exempelvis. Så att det ska vara samma art som lever någonstans under jorden här. Väldigt, väldigt spännande. De sa på museet i Loch Ness att Exhibition Center där att det är tydligen mer människor som har satt sin fot på månen än som någonsin har satt sin fot på botten av den här Loch Ness. Kanske är det så. Men om vi då återgår till det jag började med den vita älgen. Och jag skulle kunna ta jättemånga exempel på hur man liksom har laddat naturen med det som är ovanligt och det som tilldrar sig intresset. Och därför tycker jag att det här klippet är så fascinerande och så talande för vår samtid. Det är någonting som avviker och det finns uppenbart ett behov av att världen ska vara förtrollad och betyda lite mer. Var besjälad, en besjälad natur. Och den här älgen tänker jag i alla fall på se som ett exempel på det. Tack.